Den självlärde Karlstad-konstnären Joakim Johansson, född 1965, firar i år 30 år som konstnär. Han målar i olja och hans motiv beskrivs ofta som fotorealistiska, även om han själv inte anser det. Nu ställer han ut på Galleri Bergman igen, senast var för 2,5 år sedan. Den nya utställningen består till störst del av helt nya målningar och motiven innehåller mera natur och djur, även om hans karaktäristiska självporträtt också finns med. Vilken succé, mycket folk här. Hur känns det? Ja, jag tänkte säga så vanligt, men nej, men det är kul att träffa personer jag inte har träffat på 10-20 år. Då och då liksom, och det är ju fantastiskt. Och alla är ju så glada. Så det blir ju liksom en glädje, liksom ett kaos och glädje samtidigt. Så. Du firar 30 år som konstnär. Hur började det egentligen? Jag började egentligen på grund av en gammal tant som skröt över att hennes väninna, fru Sott tror hon hette, målade fantastiska målningar och jag tyckte inte de var jättebra. Och då hennes granne Sven som bodde under henne gav mig 100 kronor till färg och panå. Så åkte jag ner till Domus en lördag och köpte. Och det var oljefärg så det gick inte så bra. Men det visste jag att nästa morgon ska bli jättebra. Och då söndagen öppnade Konsum eller Domus klockan 1 och jag var nere vid 11 och jag hamnade i Betlehemskyrkan för att slå ihjäl en timme under något så här andakt. Så att, då satt jag där och väntade in tiden, så då köpte en ny padå och jag var fast med en gång liksom, det är min grej. Och jag köpte gitarrer, jag köpte synter, jag vill kunna lära mig att spela musik, men jag är liksom totalt talanglös. Men Marie känner jag ju liksom att det är, jag vet hur man gör, men jag kan det inte. Men jag kommer lära mig om jag inte slutar. Så det var mer av en slump alltså, och så fastnade du för? Ja, så hade jag när jag var 15, jag hade ju bra betyg i teckning i skolan, 5. Och sen så, fastän jag var ingen intresserad egentligen så, min brorsa var egentligen bättre än vad jag var och teckna. Men i alla fall så, hon, när jag träffade henne på engelsbåten så brevväxla och hon gick konstutbildning och var med på art shows i England. Och så då blev det att jag ritade i pappren i breven och så lite grann. Och sen så när jag drog igång då var jag ju fast dit liksom. Och då första 10 åren målade jag varje dag. Varje dag liksom. Och till slut så fick jag en möjlighet att få en ateljé när jag målade i 7 år. Och då, det var ju bara att jobba liksom. Jag visste ju att varje morgon blev inte jättebra, men det blev bättre hela tiden. Och jag gick och kollade på biblioteket på konst och kände, ja men det här, jag kommer att greja liksom. Jag kommer och sådär. Så att jag visste liksom innerst inne det. Och, eller jag trodde på mig själv. Och många kompisar och sånt, de skrattade lite lätt sådär. Ja, roligt att Jocke har någonting att göra. Så.
Och sen idag så är det, jag syns jag inte köpte den där morgonen då på den tiden. Så har det varit hela tiden då liksom. Vi träffades ju för drygt 2 år sedan när du hade utställning här på Galleri Bergman sist. Det är nya bilder, alltihop eller? Ja, det är två som har varit ute på lite turné runt i Sverige som har kommit tillbaka, som är 2 år gamla ungefär. Och en målning är ombeskuren till ett mindre format. Så att annars allting är gjort. Och det är lite annorlunda motiv, det är lite mer natur, djur. Ja, det är kanske, en del kanske säger att det är lite spretigt. Att det är djur, det är natur och det är fåglar och det är allt möjligt, hus. Men det är väl vad jag befinner mig just nu, helt enkelt. Nej, jag har målat i 30 år och en kommer ju helt enkelt till olika vägskäl. Och så jag experimenterar lite grann med djur nu. Och sen har folk varit så ställa och gett mig jättemycket uppstoppade djur. Så jag kommer gå vidare med det liksom. Och med mig själv kanske också som motiv igen. I jag och olika djur i olika påsar eller situationer. Men du fotograferar mycket och utgår ifrån det eller? Ja, men jag har ju en bra kamera och allting, men jag plåtar väldigt lite egentligen. Utan det är en del minnen, eller som den morgonen, den stora som heter Hälsgland nu då. Där med Mats Bergman så går till längst ner där hänger där. Men den i alla fall, då åkte jag upp i Östersjön. Och då tog jag några foton så här random på fjäll och så. Och sen så tänkte jag ville måla detta. Och sen insåg jag att det var ju hus och alléer och det var ju liksom ett myller utav grejer, men det var ju bergen eller bergskedjan som var intressant. Och då tog jag bort allting och målade dit en person istället. Så jag vill liksom bryta, jag vill inte göra ett landskap, utan jag vill göra ett landskap som det händer någonting i. Så därför vill jag hitta på och måla in saker dit liksom. Du drar ifrån och lägger till? Ja, exakt. Och så innerst inne så är jag... Om jag använder fotot så använder jag det ungefär delvis uppritningen och först, eller inte innan jag lägger oljan första lagret, men och sen sitter jag och funderar och tittar på hur kan jag få bilden bättre hela tiden. Och då kommer det, om den målningen står, eller teckningen står i 2 veckor, så kanske jag kommer på en idé som, men det är liksom, det är kanon. Så jag jobbar mycket så att idéerna liksom, eller impulserna får komma. Så. Vad säger besökarna till dig när de ser dina tavlor och pratar med dig? De är ju väldigt snälla. Så.
Jag tror ju att om det är någon som inte gillar så säger de ingenting. Och de som gillar säger ju jättemycket. Så det är ju väldigt mycket positivt. Så, men jag vill ju liksom att folk ska ha en åsikt om en målning oavsett vad. Det är bättre att de tycker en dålig än att inte bry sig. Det är bättre bra eller dålig. Jag måste ta ställning. För jag har varit på mycket utställningar som jag... När jag lämnar utställningen så har jag ingen åsikt. Och att inte ha någon åsikt är det värsta som jag kan ha. Det måste beröra på något sätt. Ja, ändra att du är förbannad. Bättre att vara förbannad på konsten än att inte bry dig. Så. Bäst är ju om de gillar det i och för sig. Jag vet ju att du, när vi pratade sist, så du gillar inte riktigt den här uppståndelsen. Så där. Ska det bli gött att komma tillbaka till ateljén i Norsan? Ja, men nu är det rätt lugnt. Så. Nu är det ju... Igår var väl den jobbiga dagen. Då var det ju lite media och tidningar och allt det där. Och det tycker jag nödvändigt ont. Men sen så vet jag ju att det är ju nödvändigt, för det är ju liksom reklam. Och det måste jag. Så jag skulle ju aldrig tacka nej till, även om jag inte kanske gillar till 100%. Men jag köper ju inte tidningar och jag tittar inte på mig själv på tvn. Så då är det ju okej. Okay. Men bäst trivs du i ateljén med dina dukar? Ja, eller i soffan framför sportsöndag eller något. Nej, men ateljén mår jag bäst. Men jag jobbar i perioder och kanske jobbar 3 dagar och sen väntar jag 4-5 dagar och sen jobbar jag 3-4 dagar igen. Så går det i perioder så hela tiden. Så, men när jag är inne i flowet eller när jag börjar skissa upp en bild och så och kör hårt, då kör jag hårt. Och då när jag lägger mig på kvällen så längtar jag ungefär som ett barn på julafton och går upp klockan tidigt och köra hela dagen. Så jag har med mig en tonfisk i ateljén och äter den. Så, och så jobbar jag hela dagen och då är jag liksom, går jag igång. Så att det är väl egentligen då jag mår bäst. Så.